Du heter Hillevi Larsson och jag är Marie Arvidsson, din gode man. Och jag hjälper dig att prata här idag på Drottninggatan. Det här, Hillevi, vill du säga. Det är det vi har kommit överens om. Hillevi säger, jag är här idag eftersom regeringen sviker mig och alla andra som behöver kvalificerad personlig assistans. Det var oss assistansreformen var till för, men inte längre. Genom att spara 5 promille på assistansersättningen raserar regeringen mitt liv. Det är pengar som används till mina assistenters löner, utbildning och handledning. Men inte längre. När regeringen nu tar bort pengarna tas min rätt till mitt liv bort. Jag är en medborgare som alla andra. Med personlig assistans är det möjligt. Nu sparar regeringen på min assistans. Det slår sönder mitt liv. I Sverige har vi en unik rättighetslag, LSS, som gör livet möjligt för mig. Jag är här idag för att kämpa för allas vår rätt att fortsätta leva våra liv. Jag vill skydda LSS-lagen och påminna om den värdighet som LSS var tänkt att ge möjlighet till. Jag säger var tänkt att ge eftersom regeringen nu arbetar tvärt emot. Genom den personliga assistansen lever jag som andra. Låt mig få fortsätta leva. FN:s förklaring om de mänskliga rättigheterna, att alla människor är lika mycket värda, är grundvalen för frihet, rättvisa och fred. Sveriges regering diskvalificerar och negligerar nu mig och andra och verkar inte fatta att de gör det när min assistans nu blir omöjlig. Jag har svårt att tro att regeringen inte tycker att jag är lika mycket värd som andra och att jag också har rätt att leva ett fritt liv. Så tänk om, Åsa Regner. Tänk om och om igen. Tills du fattar vad det här handlar om och vilka konsekvenser regeringens beslut får. Jag är en medborgare som röstar i politiska val om jag får assistans att komma till vallokalen. Än så länge är det möjligt. Du som lyssnar, har du en hemförsäkring? Varför har du det? Ger den dig trygghet ifall olyckan skulle vara framme? Eller varför betalar du den där när det kanske ändå inte händer något? Du kanske tänker, personlig assistans, det angår ju inte mig. Jag säger samma sak till dig som till ministern. Tänk om. Tänk om du eller någon nära anhörig, kanske ditt barn, råkar ta steget ut på gatan vid fel tillfälle och blir påkörd av en bil. Tänk när du eller ditt barn vaknade upp och behöver hjälp med allt. Precis allt. Du förstår men talar inte med ord. Med assistenter som känner dig väl och som är utbildade på hur du vill bli assisterad kan du fortsätta träffa vänner, resa till släkten och vara med och bidra i samhället. Personlig assistans angår oss alla. Personlig assistans angår dig också. Jag, Hillevi, är 25 år och har vuxit upp med hjälpmedlet personlig assistans. Mina assistenter är utbildade på att hjälpa mig med allt. De finns vid min sida, dygnet runt, var jag än är. Bredvid mig här idag har jag min assistent Elin Essén. Hon är utbildad på att assistera mig. Hon känner mig väl. Rasera inte min assistans. När regeringen nu gör min assistans omöjlig är det inte bara ett slag i ansiktet på mig. Det är ett slag i ansiktet på mina assistenter vars arbete inte värdesätts av regeringen, av staten. Det kommer inte ens att finnas pengar som täcker deras löner. Hur ska det då gå?
Hur ska det då gå? Jag bjuder in dig som är politiker i riksdagen eller regeringen. Du kanske sitter i socialutskottet rent av. Följ med mig en dag. Praktisera som min personliga assistent. Du får inte hänga med in på toan, där vill jag faktiskt vara i fred. Men följ med dig. Lär dig. Ta tillfället i akt. Passa på nu på en gång medan det fortfarande finns pengar i min assistans. Medan den fortfarande är möjlig. Jag har en mycket bra assistans som jag gärna vill visa dig och andra. Tveka inte. Kom till mig. Jag är en vanlig ung kvinna på 25 år. Jag är Hillevi Larsson. Tack Hillevi att jag, Marie, har fått hjälpa dig att prata här idag på Drottninggatan nära Sergels torg bland människor lyckliga som kan ta sig fram i livet själva. Tack för att du lyssnar.